Hej, kära vänner. Det här är pastor Linda Berling från församlingen Arken i Kungsängen. Vi har mötts många gånger, eller så är det kanske första gången du ser mig. Och jag arbetar som pastor i församlingen Arken, bibellärare men jag har också en internationell tjänst att jag reser till många olika länder. världen och Jag kom nyligen ifrån Nepal och Indien och Israel. Och Nu kommer jag att resa till Norge men jag kommer också resa till Filippinerna och ha kampanj pastorsutbildningar och där. Jag är så jätteglad över att få göra de här tv-programmen. Jag glädjer så mycket över att få dela ordet, för ordet är ju något som är något så viktigt och dyrbart. För mig, därför jag vet att bibelordet, som berörs av den heliga Ande skapar det som du och jag längtar efter, och det är ju tro. Vi kan inte prestera tro, vi kan inte åstadkomma tro. men den heliga Ande verkar, och så kommer den här... Alltså det som är tro, det står i Hebreerbrevet kapitel 11. Tro är en övertygelse om det vi hoppas, en visshet om det vi ännu inte ser. Och När vi börjar bli övertygade och vissa i vårt hjärta över Guds godhet, över försoningsgärningen genom Jesus Kristus och den här stora kärleken som Gud bara öser över oss så vi ska lära känna bredden, djupen, längden och höjden av den här kärleken. Så Jag är jätteglad att få möta dig. och Jag kommer att undervisa nu och betjäna och flöda i den heliga Ande några program framöver och lägga betoningen just på den helige Ande. Och sen kommer jag sluta ett programmet att be för dig och flöda och se om Herren ger ett kunskapens ord. Och Då förväntar jag mig att du där hemma, som ser mig och hör orden från Guds hjärta, att du också tar emot från Gud och tänker att han är hos mig på sjukhuset, eller hemma eller i bilen. när Du ser kanske via... Via din telefon så ska du tänka Gud är här och han vill beröra mig och förvandla mig, hela mig, upprätta mig. Gud är på din sida. Han har ju inte ens skonat sin enda son. Skulle han inte också ge oss allt? tillsammans med honom? Jag har skrivit en bok som heter Den helige Ande, Jesu härlighets ande. En bok om den helige Ande i dig. En bok om den heliga Ande över dig, och en bok om den heliga Ande igenom dig. Och där lyfter jag fram också den heliga Andes manifestationer den heliga andes nådegåvor. och nådegåvor. Vi behöver lära känna den heliga Ande och samarbeta med den heliga Ande. För den heliga Ande är ju inte bara en kraft, utan den heliga ande är ju en person som som ska säga, gör olika saker i våra liv och i människors liv. Och, men framför allt så är det ju så att den helig Ande har kommit för att förhärliga Jesus för att du och jag ska få en djup kärleksrelation med Jesus. Att du och jag ska få höra Guds röst. Så man kan säga att Den heliga Ande han kan inte tala av sig själv, säger Bibeln. utan Han kan bara säga det som han hör Anden säga. Så Han lyssnar rakt in i Jesu hjärta. Och när den heliga Ande verkar i våra liv så är det som att vi har den här direktkontakten med Jesus. Och jag tänker ofta på att Jesus tog så många år att bara vara inför Faderns ansikte. Och det står ju i Hebreerbrevet 1. Jag ska läsa det för dig, för det är så underbart att tänka att Jesus har, han uppenbarar Gud, Fadern, i allt både i liv, karaktär och i gärningar. Och det beskrivs så vackert där i Hebreerbrevet, kapitel 1. Då förstår vi ju att den heliga Ande verkade i Jesu liv för att han skulle veta exakt vem Fadern är. Och det är så fint det där att Gud har sänt Sonens ande i våra hjärtan, står i Galaterbrevet 4. som ropar Abba, Fader. Vilken relation! och I Hebreerbrevet kapitel 1 så står det så här. I forna tider talade Gud, på mång Gud många gånger och på många sätt till fäderna genom profeterna. Men nu, i den sista tiden har han talat till oss genom sin son. Alltså, Gud talar bara genom sin son. Så När du och jag läser också texter i Gamla testamentet då måste vi höra Jesu röst. När vi läser evangelierna hör vi Jesu röst. När vi läser breven hör vi Jesu röst. När vi läser Uppenbarelseboken om allt det här som ska komma så kan vi bli fyllda med fruktan. När, att, att när den första basunen ljuder och den andra basunen, så ser vi hur hur naturen bränns upp, och hur haven förstörs, och källorna förstörs sötvattnet förstörs, och det kommer fruktansvärda sjukdomar. Och man kan tänka att det här blir ju fruktansvärt. Men så ska du veta Gud talar genom sin Son. Och så att säga, lyft blicken. Du behöver inte vara rädd. Jag är med jag har omsorg om dig. Och Vi är på väg in i det eviga livet och den nya jorden, fylld med rättfärdighet. Så När Sonen talar behöver du och jag alla aldrig vara Och sen står det så här... Honom har han insatt som arvinge till allt. Och Jag tänkte häromdagen så här... Jag har inte ofta fått något arv. Eller, jag, kan man säga, jag har aldrig fått något arv. Men tänk om jag skulle få ett arv av en nära släkting som hade arbetat hela sitt liv, som hade flera företag och flera hus och mängder med pengar på bankkontot, då skulle inte jag kunna säga vad duktig jag har varit. utan var den personen som har gjort allt det här möjligt för att ge det här arvet. Så arvet, skulle man kan säga, ett naturligt arv, är alltid nåd. Man har inte förtjänat det. Och Jesus han är arvinge till allt. Gud har låtit Jesus arva allt. Allt han lagt i sin son. Och så ska du veta, du som ser mig nu, att vi kallas också för medarvingar tillsammans med Jesus. Det betyder att han är garantin för att du och jag får hämta ut det här arvet som han har åstadkommit för oss. Det är han som har åstadkommit det här. Vi kan inte säga att vi har varit som får det här arvet. när han har dött. Han har gett sitt liv, han har burit alla sjukdomar, han har straffats för alla synder och han har uppstått ifrån de döda. För någon måste ju vara död för att kunna ge arvet! eller hur? Jag kan inte få arva någon som möjligen att den kan ge mig nåt medan den lever men den verkliga arven kommer ju när någon har dött. Och Jesus han har dött och han har uppstått igen. Och När han nu fördelar arvet till dig och mig, så samarbetar han med oss så så mycket nåd, och välsignelse och liv ska få strömma in i människor genom oss och genom Jesus är genom oss. Och så står det så här... Och genom honom, alltså genom Jesus har han också skapat universum. Nu får du tänka universum. Det finns så många galaxer, så det går inte att räkna. Miljarders, miljoners, miljoners galaxer. Miljoners, miljoners stjärnor och, och planeter. Allt är skapat genom Jesus. Allt bär Jesu dna. Därför står det i Salta-salmen. sol och måne ska prisa Herren. Allt som anda har, fåglarna, naturen, allt ska prisa Herren. Och en dag kommer du och jag få höra den mest gigantiska lovsång. När allting har fått återvända till skapelsens ursprungsplan. Allting kommer att prisa Herren. Kan du tänka dig när alla galaxerna prisar Herren? När alla månar och och allt vad som finns, prisar Herren. För allt som är skapat är skapat i och genom Jesus, och det bär hans dna. För sol, Sonen, står det i tredje versen är utstrålningen av Guds härlighet och hans väsens avbild. Och han bär allt med sitt mäktiga ord. Lyssna igen! Sonen är utstrålningen av Guds härlighet. Och så står det i Romarbrevet kapitel 3 att alla har syndat och förlorat härligheten ifrån Gud. alltså Guds närvaron gick förlorad. Men genom Jesus Kristus kommer guds närvaron tillbaka genom den heliga Ande. Och därför är det så jätteviktigt att du och jag får ge utrymme för den heliga Ande i våra liv, i församlingen, i vårt arbete, i förbundstjänsten I allt det vi gör för Jesus i församlingsbyggande behöver vi den heliga Ande. Så jag önskar att i det här programmet och kommande program ska det bara väcka en längtan i ditt hjärta. Jag vill ha mer av den heliga Ande. Du vill höra hans röst, du vill känna hans närvaro. Och du kommer att känna men, När du är i möten där det är så lite heliga ande, så kommer du att känna... Ge utrymme för den heliga Ande. En av mina goda vänner, som heter Win Louis, Lewis, arbetar i Kensington Tempel i, i England. Han är hemma hos Herren nu. Älska älskar hans tjänst och hans kärlek till Jesus och den ande. Han sa till mig Ande. En dag satt han på kontoret för att planera mötet och planerade mötet. Han planerade så här många minuter för att vara för det Så är många för det. Så här många för det så hörde han en röst, det var den helige Ande, som sa Vad ska jag få utrymme. Och Då sa han förlåt, jag har inte gett dig utrymme. Och Då började en vandring, berättade Win Lewis, där han gav utrymme för en helig Ande. Och Gud, Fadern, längtar efter att härligheten som flödar genom Sonen ska bli synlig, ska få utrymme i allting i våra liv. Och Sen står det att Jesus är hans väsens avbild. Vill du och jag veta vem är Gud Vi kan ha många bilder av Gud och tankar Gud Gud och föreställning om Gud och fråga vad tycker du, vad tycker. jag? Men Jesus är utstrålningen av Guds härlighet, hans väsens avbild. Så Vill vi veta vem Fadern är, så får vi bara uppenbara genom Jesus. Fadern har bestämt att du och jag ska veta vem han är genom Jesus. Och Därför behöver den heliga Ande uppenbara Jesus. Och Nu står det så här. Han bär allt med sitt mäktiga ord. Allt i ditt liv, allt i mitt liv, allt som finns i denna värld bärs av Guds ord. Det bärs av Jesus. Allting uppehålls av Jesus. och Skulle Jesus säga att det inte uppehålls längre, då faller allting. och En dag så kommer det att bli, det det bli sol, bävning och stjärnbävning och hela universum kommer att falla ihop. Därför det kommer en dag där tiden är ute, men det är inte nu. Nu kan du och jag ta emot Jesus i vårt hjärta som frälsare. Nu kan du och jag ge utrymme för den heliga Ande i våra liv. av hans flöde. Han bär allt. Tänk när du tar emot ord om helande och så är det han som bär de här orden. Vilken trygghet! Du kan tänka så att ja, tänk om inte jag klarar av att hålla fast vid orden. Vem bär orden? Det är ju Jesus. Hans mäktiga ord. Han bär allt med sitt mäktiga ord. Så Alla ord som Gud talar i ditt liv de bärs inte på något neutralt sätt, de bärs av Jesus själv. Och Därför kan du vara så trygg, så förtröstansfull och utan oro och bekymmer, Därför Jesus är Ordet. Och när han upprätthåller ditt liv och alla löften i Ordet, så finns han där med uppmuntran och kärlek genom den heliga Ande. Och inte bara det. Det står så här, när han har fullgjort reningen från synden så sitter han nu på majestätets högra sida i himlen. och Han sitter där i regeringsställning för han tänker regera på jorden genom den heliga Ande. Det fanns en längtan hos Jesus ända från begynnelsen hos Fadern och den heliga Ande att få en andlig kärleksrelation med varje människa. Och Den här kärleksrelationen ser vi jag ska säga, nästan 30 år hur den uttrycktes i Jesu liv när han skulle lära känna Fadern. Faderns väsen, Faderns karaktär, Faderns gärningar och hur livet uttrycks genom Fadern som herde, som läkare, som försörjare. Och alla de här platserna där han säger vem han är. Jag är Herren ditt beskydd, jag är Herren din försörjare, Jag är Herren din herde. Så Jag förstår ju att människor när de mötte Jesus, så ville vara så nära honom. Och Johannes han trängde sig fram och låg mot Jesu bröst för han ville vara så nära nära Jesus och det bara gick. Och Jesus hade ju massor med lärjungar, Först med 12 och sen hade han med 70. och Nu har han ju lärjungar över hela jorden. Och Alla längtar att få komma nära Jesus. Och Det här har ju Gud löst genom den heliga Ande. Så när du och jag blir födda på nytt tar emot Jesus som frälsare, så flyttar Jesus in i våra hjärtan genom den helige Ande. Och Det här förstår du, förändrar ditt liv. Gud är inte långt borta. Han sitter på Faderns högre regeringsställning. Men han han sitter inte bara där, han är där är fysiskt sett. Är han där. Men andligt sett, genom den helige Ande, bor han i ditt hjärta. Och Din ande är en boningsplats för Gud. Där bor Gud. och Det står i Bibeln i Johannes evangelium att Fadern, Sonen och den helige Ande har flyttat in i ditt hjärta. Tänk att du och jag kan leva våra liv ganska omedvetna och längtar efter att Jesus ska komma tillbaka. Och så bor han i våra hjärtan och längtar varje dag efter den här fördjupade kärleksrelationen. Och Vi kan inte prestera. Gud, jag vill älska dig! Jag vill följa dig. Det är den heliga Ande som ska göra det. här. Han ska fylla dig. Han ska uppenbara Jesus, Han ska förhärliga Jesus, Han ska göra honom levande så att kärleksrelationen blir djupare och djupare för varje dag som går. Och nu tänkte jag ska be för dig. Kanske du ser mig nu som tänker att jag har inte tagit emot Jesus. Och då kan du göra det. För Det är ju Guds mest fantastiska gåva. Det är en gåva som du får säga ja eller nej till. Det är klart du inte säger nej, till den här gåvan, det är klart du säger ja. Och Hur gör du då? Ja, det står ju hur man ska göra i Romarbrevet att, att du tar emot Jesus i ditt hjärta och så tror du att Gud uppväckte honom ifrån de döda och så bekänner du med din mun de här sakerna. Då kommer Anden att verka i dig, och då blir du född på nytt. Och Det här var ju profeterat redan i hundratals år innan Jesu födelse. Så står det så här i Hesekiel, och det står i kapitel 36 i Gamla testamentet. Så så står det så här. Han säger så här i, i 25 versen i kapitel 36. Jag ska stänka rent vatten på er så ni blir rena. Jag ska rena er från all orenhet och från alla era avgudar. Jag ska ge er ett nytt hjärta. Lyssna nu! Det här var omöjligt i Gamla testamentet. ...och låta en ny ande komma in i er. Och Jag ska ta bort stenhjärtat, på födelsen. ur er kropp och er ett hjärta av kött. Och Jag ska låta min ande komma in i er, så, ni gör så att och så, så, så kommer ni göra Det kommer bli så här att ni vandrar efter mina stadgar och håller mina lagar och följer dem. Det, ska ske ett mirakel, och det sker ett mirakel när en människa blir född på nytt för att flytta Guds ande in i människans hjärta. Han tar ut stenhjärtat han ger oss ett nytt hjärta. Det kallas för pånytt födelse och Din ande blir en boningsplats för Gud. och Där börjar din mest fantastiska resa tillsammans med Jesus. Och då säger du nu. Jag tar emot dig, Jesus, som min personliga frälsare. Jag öppnar mitt hjärta för dig. Jag bjuder in dig. Du har knackat på mitt hjärta länge. Men nu säger jag, kom in i mitt hjärta, bli min frälsare. Och jag bekänner med min mun att du har blivit uppväckt från de döda, Att du har försonat mig med Fadern att du har renat mig från all synd, att ditt blod har öppnat vägen rakt in i Faderns hjärta och att jag är välkommen hem bara på grund av Jesus. Fyll mig nu med den heliga Ande, så att Anden kan uppenbara Jesus i mig så jag kan börja min vandring i mitt nya liv i en andlig kärleksrelation med dig, Jesus. Och har du sakt är tillsammans med mig nu. Då har Gud gjort miraklet. och du född på nytt. Oavsett om du känner det mycket, Eller känner det lite, Eller känner det glad eller du fortfarande känner det ledsen så är du född på nytt, för miraklet sker genom den heliga Ande. Och nu ska jag be för dig som har tagit emot Jesus som din Frälsare. Du har, du har honom i ditt hjärta, men det har blivit så overkligt. Så du tänker mer så här att han sitter på Faderns högra sida i höjden. Och Det är ju sant. Det står i Hebreerbrevet, kapitel 1. Men han bor också i ditt hjärta. Och Han längtar efter din kärlek. Vet du att du kallas i Bibeln för bruden, och han kallas för brudgummen. Och Han behöver höra varje dag att du är så glad över att han bor i ditt hjärta. Det betyder att du får hjälp med allt. Han kallar sig för Hjälparen. Så Du får hjälp med allt. Du får hjälp att följa Jesus, älska Jesus, höra Jesu röst och få in honom också i ditt liv, i vardagen. Så Nu ska jag be att Gud öppnar ditt hjärta, så du ska bli medveten om Gud i mig. Och Paulus säger Kristus i mig. Hopp om Guds härlighet. och Du som har tagit emot Jesus du får tillbaka den förlorade. härligheten och Den kommer att bli mer och mer uppenbarad över ditt liv. För det står i Bibeln från härlighet till härlighet. så bara Slut dina ögon, och så känner du hur Herrens ande rör vid dig. Hur kärlekssmörjelsen sekeidia, och kentaidia rör vid ditt hjärta just nu och återupplivar den första kärleken. Jesus bor ju hos dig. Du är aldrig någonsin ensam längre. Du är aldrig ensam. Var än du är, är du tillsammans med Jesus och dina djupaste behov att vara sedd. och Du har en längtan inom dig. Men jag är så osedd. Vem är jag? och var jag på väg? och Ingen ser mig. Gud ser dig. Innan du knappt var formad så kan dig. Och alla dagar är skrivna i Livets bok. Innan någon enda av dem har kommit, så dyrbar är du. Du är sedd av Gud. och Det står i, i Salta salmen på många ställen att, att han vakar över dig. Var du när så är han där. Han ser dig och han möter de här djupaste djupaste behoven i ditt hjärta Att vara sedd Vill du vara sedd människor för mycket, och Då blir det här jobbigt för dig. Kanske de inte ser dig som du är. Det kanske blir en vrångbild. Ibland när jag möter människor så känner de De känner inte mig, Det blir en bild av mig som inte är sann. Så kan du känna också. Men hos Jesus finns den sanna bilden av dig. Och när han ser på dig så känner du att han vet vem jag är, Han vet hur jag tänker. Han vet var jag går, Han vet mina känslor han vet mina drömmar. Han ser dig. Och han möter dina djupaste behov av kärlek. Bara han kan möta de här djupaste behoven. Jesus i dig. Han ser dig, han älskar dig. Och sen Till sist vill jag säga den här känslan... att... Att få vara accepterad, Visst är det vackert? När du blir född på nytt, så kommer det här mer och mer. Du känner att du är accepterad. Och Det här gör att du blir trygg på insidan. Du söker inte hela tiden efter att prestera för att bli älskad. För Du är redan accepterad. När du tog emot Jesus, så säger Fadern jag jag är så nöjd. Jag har tagit emot min son, den dyrbaraste av dyrbaraste gåvan. Sa du till. Och nu ska vi börja den här underbara, spännande vandringen. Så Jag löser nu smörjelsen över ditt liv. Cherozidia. Ta bort smärta på insidan som har kommit av ensamhet. Ta bort smärta som har kommit på grund av att mina syskon har inte förstått så nära du är dem. De har tänkt att du är långt bort att du bara bryr dig om andra. människor. Men nu Cicadia, och Cadia, så upplever de djupt i sitt hjärta att du är med dem, att du bor på insidan. Låt dem få höra just nu dina underbara kärleksord. Säg till dem, Jesus, just nu. Jag älskar dig. Du är dyrbar i mina ögon. Jag önskar att få möta alla dina behov. Hör du Herren talar in i ditt hjärta. nu Hör hans röst. hör hans röst Han talar till dig. Det är bara han som kan tala så du blir lugn det är bara han som kan tala så du känner den här inre djupa vila Det är bara han. Det är bara han. och Han bor i ditt hjärta. och Jag ska följa dig nu en del tv-program. framöver och Vi ska titta på hur man manifesterar sig. Anden. Hur verkar Anden? Hur ska du känna igen Andens verkan i ditt liv? Hur vill Gud använda dig? Hur verkar nådegåvorna? Hur kan, hur kan du veta om det är nådegåvor eller bara dina egna tankar? Vi ska göra en vandring, du och jag, tillsammans med den helige Ande. Flera, flera framöver och jag hoppas att du följer med mig nu och, och känner den här längtan. Vill du börja förbereda dig lite, så köp den här boken då via arken.org, den heliga Ande, Jesu ande. Så Ande. Du kan läsa lite grann här, och så kanske du har lite frågor också. så kommer du att märka när jag undervisar att det blir väldigt många saker som jag bara leds genom Anden att dela med dig, som också blir svar på dina frågor. Så Gud välsigne dig nu, och så ska vi synas snart igen.